Det är jag. Utrikes- och försvarsutskottets betänkande 5, operativt militärt stöd mellan Sverige och Finland. Kammaren tar ställning till utskottets förslag punktvis. Punkt 1, operativt militärt stöd från Finland. Beslutet under punkt 1 avser överlåtelse av myndighetsutövning till annan stat. Ett sådant beslut kräver enligt 10 kapitlet 8 paragrafen och 10 kapitlet 6 paragrafen andra stycket regeringsformen att minst 3/4 av de röstande och mer än hälften av riksdagens ledamöter röstar för det. Beslutet ska enligt riksdagsordningen fattas genom omröstning, fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till sammansatta utrikes- och försvarsutskottets förslag till beslut i punkt 1. Röstar nej för avslag på utskottets förslag. Om inte minst 3/4 av de röstande och mer än hälften av riksdagens ledamöter röstar ja, har kammaren avslagit utskottets förslag till beslut. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för omröstning. Ja för bifall till utskottets förslag till beslut och nej för avslag på utskottets förslag till beslut. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 190 ja och 0 nej. Eftersom minst 3/4 av de röstande och mer än hälften av riksdagens ledamöter röstat ja, har kammaren bifallit utskottets förslag till beslut. Punkt 6. Operativt militärt stöd mellan Sverige och flera länder och organisationer. Här har yrkats bifall dels till utskottets förslag, dels till reservation 2 av Paul Jonsson med flera, M, C, K, D, L. Bifalls utskottet, bifalls reservationen. Jag finner att kammaren bifallit utskottet, men Paul Jonsson begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Röstar jag för bifall till utskottets förslag i punkt 6. Röstar nej för bifall till reservationen av Paul Jonsson med flera. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservationen. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 112 ja, 78 nej. Kammaren har således bifallit utskottets förslag. I övriga punkter har endast yrkats bifall till utskottets förslag. Godkänns detta? Svaret är ja. Och därmed var dagens voteringar färdiga och ingen efterlista. Nej. Då